에이, 이거 받아자. 그날에서 뉴스 봐. 이거 받아자. 에이, 오, 와, 진짜 de bodo é de matas cor. É lite, bodo cor. Men allt kan man tydligen bada i. Det går att... Det är bättre att bada i kran. Hej. Men hej. Min lilla kutt. Oj, oj, inte lätt. Men det blir lite blöd. Nu är du knasig, knäpprot. Det är bra att bada i kallt vatten. Nej. Åh, lilla skrutt. Och där sitter du, Manfred. Nej. Där sitter du. Du flög dit. Och så var det Pitbull. Där är Pitbull som undrar vad pappa gör. Hej. Där sitter du.